Ibland kan du behöva stänga av aviseringar för en specifik kurs. Det kan ju vara en kurs som du är färdig med, eller helt enkelt en kurs som är så himla aktiv att det är bättre att gå in och kolla än att förlita sig på en lång rad av aviseringar. För att göra det här på kursnivå tycker jag det är enklast att gå via den specifika kursens startsida och så hitta knappen Visa kursaviseringar. Och här högst upp kan du helt enkelt välja att du inte vill ha några aviseringar alls från den här kursen. Eller så kan du gå in och i detalj styra vilka aviseringar du vill ha. Jag slår på aviseringar igen. Och sen är det så att det jag vill slippa från den här kursen, det är framförallt anslagen. För det kommer väldigt många anslag just nu. Och det är bättre för mig att gå in och läsa dem efterhand. Förändringar i bedömning och inlämningskommentarer kan alltid vara skönt att ha kvar. Men när det gäller diskussioner så bryr jag mig inte längre om några nya svar i diskussionerna. Utan det enda jag vill ha kvar i diskussioner, det är om någon skulle tagga mig, alltså nämna mig direkt i en diskussion. Här känner jag mig väldigt nöjd med vad jag har valt för denna kursen. Och här finns ingen spara-knapp, utan när inställningarna är klara så är det bara att gå tillbaka till kursens startsida. Lycka till med att justera dina aviseringar så att det passar precis dig.